Sandra heter jag och det här är vår dotter Elinor. Och mitt namn är Rickard. Läkaren säger att jag har fått djävulens sjukdom, ALS. Detta betyder att jag aldrig kommer få se Elinor växa upp. Jag kommer aldrig få se henne börja skolan. Jag kommer aldrig kunna finnas där för henne. Hon behöver mig. Och jag kommer aldrig få leva ihop med min familj. Sandra och Rickard fick sin dotter Elinor och skaffade hus strax efter, där de såg fram emot ett tryggt familjeliv och en egen trädgård. Men just när de flyttade in kände Sandra att något var fel. Jag blev väldigt fumlig om min högerhand. Den ville inte riktigt funka så som jag ville. Den domnade bort. Läkarna skickade mig till neurologen, där de tog massa prover och har gått igenom jättemycket. De märkte att det var någonting. Läkarna misstänkte att det var något allvarligt och de beslutade att lägga in Sandra på sjukhus. Och kände att då är det någonting allvarligt. Det här stämmer ju inte. Nej. Och en och en halv vecka senare så fick jag ju resultatet då. ALS, djävulens sjukdom som man kallar det.